Det är jag som är Hassel och idag ska vi bygga det ultimata fotbollslaget i FIFA Ultimate Team. Sitt ner för Hasselnutten! Idag ska vi bygga det ultimata FIFA Ultimate Team-laget. Alltså det ultimata teamet, Ultimate Team. 15, foot! Woo, nu kör vi! Som vanligt får ni inte glömma att droppa en like. Skriv en kommentar, är det någonting jag kan förbättra i den här skaden? Finns det någonting så kommer det. Kommentera här nere, skriv en, lämna like och gör fan vad ni vill. Nu kör vi, nu kör vi. Okej, okay, där är min formation. 3-4-2-1 och som målvakt har jag Neuer. Den bästa målvakten i spelet, inte så mycket att säga där. Tysk, men det får man leva med. Mittback bland de bästa i spelet, Sergio Ramos. En riktigt bra mittback faktiskt. Han är spanjor och han gillar inte tyskar, men vi ska få se. Min andra mittback, Boateng. Också tysk. Han och Neuer gillar varandra. No homo. Min tredje mittback är Miranda. Riktigt bra också. Ganska så underskattad, men bra pace. Och jag gillar han, jag har alltid gillat Miranda. De här tre är riktigt schyssta mittbackar. Och som jag sa innan, man behöver bara tre om man har riktigt bra. I alla fall så tycker jag. Det rimmar. Som min vänstra mittfältare har jag Turan. Han har fint skägg, det är därför jag valde han. Nej, helt enkelt, han är en riktigt bra spelare och passar jäkligt bra med Miranda. Som center mittfältare har vi Iniesta. Inte mycket att säga där, en riktigt jävla bra spelare. Och center mitt nummer två har vi Modric. Han har varit med länge, men vad ska man säga, han är jävligt bra. Och som striker, som som anfallare har vi Suarez. Ja, men alltså han har sjukt bra skott. Inte den bästa pacen, men sjukt bra skott. Och man behöver inte mycket mer faktiskt i FIFA 15. Bra skott. Men Hasselnutten, du har redan visat upp typ det här laget. Det är inte så jävla mycket bättre än det gamla laget, eller hur Hassel? Du, håll käften, nu ska du få se. Jag har tre spelare kvar. Vänster forward, höger forward och höger mittfältare. Och där har vi Neymar, Bale och Robben. Åh, oh, kolla på det här laget. Kolla på det. 100 chemistry. Det är helt alltså det är nästan för OP. Det enda som fattas är Messi, Ronaldo. Det är de enda jag kan komma på. Messi, Ronaldo är de enda som kan ge det här laget någonting mer. Knappt alltså. Det skulle ge väldigt lite, men det är det enda som kan göra det här laget bättre än mig. Och det här är mina bänkvärmare. Silva, Xavi, Rodriguez, Busquets, Benzema, Piqué, Pepe, Casillas, Navas, Marcelo, Rakitic och Alves. Hyfsat bra bänk. Eller vad säger ni? Det här är alltså mitt FIFA 15 Ultimate Team och jag har spenderat cirka 800 svenska kronor på att få det här laget, så det är ganska mycket pengar skulle jag säga. Kanske lite för mycket. Men det funkar jävligt bra, det är OP som fan. Det enda som jag kan komma på är Messi, Ronaldo som kan tillföra något. Har ni några synpunkter på mitt lag? Kommentera här nere. Vad kan jag förbättra förutom Messi, Ronaldo? Vad kan jag göra bättre? Tycker ni om mitt lag? Ska jag ändra någonting på det överhuvudtaget? Ska man ändra på formationen? Vad tycker du är bäst på FIFA 15 helt enkelt? Glöm inte att droppa like. Så kan vi, jag kan visa en match när jag spelar med dem också. Det är helt sjukt. Robben, Bale på samma kant. Alltså, pacen är ju störd. Bale har liksom 94 i pace. Robben har 93 i pace. De är på samma kant. De är på samma kant. Jag vet att Robben har inte full chemistry, men det spelar fan ingen roll. För han är så jävla OP ändå, så det spelar ingen roll. Alltså, den där tre chemistryn, det... Who the fuck cares? Det är Robben liksom. Ja, det var allting för mig. Glöm inte like som jag sa, och så syns vi igen i nästa video. Hej då! Och puss på naveln. Det kommer en zombie efter det. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sitt ner för Hasselnutten. Efter mig, han är efter mig nu. Så jävla rätt.
Vi kan ladda